Kunskapens vägar är omvägar. Det är inte vad de flesta tänker sig idag. De flesta tänker sig att vägarna som man ska åka i, de är alldeles raka motorvägarna. Det är som Bill Gates en gång i en bok på 1990-talet talade om som the way ahead, vägen framåt. Han stod framför en motorväg, var liksom den raka vägen mot framtiden. Och så är det också i skolan idag. Tanken, alla skolpolitiker och andra, är detta att man så snabbt som möjligt ska ta sig fram. Man ska lära sig det som är absolut nödvändigt. Man ska lära sig matte och lite naturvetenskap och man ska lära sig språk. Allt annat är onödigt. Man ska överhuvudtaget inte göra några omvägar för det tar bara tid. Men själva verket så vet vi ju själva när vi åker på en motorväg så ser vi egentligen ingenting annat än andra bilar och en trist vägbana framför oss. Men åker vi en slingrande väg genom landskapet så får vi hela tiden nya perspektiv på vad vi har framför oss. Vi upptäcker nya saker. Så är det också när man tar omvägar i kunskapen, att vi kan plötsligt upptäcka nya vyer. Inte minst så är vi mycket mer aktiva på det sättet. Det är typiskt att man idag talar om riskerna för överutbildning. Man har en överutbildning i Sverige idag, säger politiker, ledande politiker. Och det är en mycket märklig och hemsk tanke. Bara själva det här ordet överutbildning tycker jag är motbjudande. Det är själva verket detta. Man lär sig något som man inte omedelbart behöver. Det är genom det som man plötsligt är redo att göra viktiga och även nyttiga saker i sin framtid.